that act up. Cause she's a prayer motherfucker with no backup. Yeah. Jonte har crack på gång. MC8 i bakgrunden. Det är viktigt när man binder flugor och tar bra hiphop. Sassen. En gång, vi behöver bly också. Jag kör en tonvariant. Mer bry där. Så. Trying to be low like
French flat brave mini. We got connections from east to the west side. Give me your runners who drops in the G-Rods. Packs and steps of accuracy. Nationwide services, we send them little bitches on trips. That's right. And the damn thing, but like I say again, it's so good. I'm not even so good. So it's a map, the ego strike. Ain't no golly party fuck working 9 to 5. Again, ain't nothing to it. Yeah, pull you up to do it. Dark brown salon och en dubbing upp. Först han bara lägga fast, behöver inte sitta jättehårt och spreta dem in. Fusk dubbningspinnen kör vi idag. Så är en hackelton. Thank you.
den sitter ordentligt. Så brukar jag lägga på lite, lite mer dubbing för att man får låsa fast det. Nu kör jag handknut. Några stycken. Och kanske ett par halvslag också. Till. Dubbel så.